helvete att hon skulle göra det! Det är ju bara något man säger, eller hur? I stundens hetta! Ja, eller så säger man kanske inte det, men jag gjorde det i alla fall. Jag sa det i stundens hetta! Och så skickade hon kudden tydligen. Har inget mer med det, eller hur? Eller hur? Nej, inte alls. Det har jag sagt många gånger i stundens hetta. Men den enda gången jag hämtade en kudde på posten, det var när morsan hade skickat efter den från Ellos.